God förmiddag min underbara publik och välkomna till en ny dag i paradiset. Och efter som ni såg förra vloggen så klippte vi gräset. I den här vloggen så kommer det inte vara någon gräsklippning förutom att jag måste göra det. Jag tror inte ni riktigt förstår hur mycket man har att göra alltså. Jag är nog inte ensam i världen och har mycket att göra nu, men man säger det så här. Jag måste klippa ner gräset där vi har så kallade hundtoaletten. Där vi kan släppa ut hundarna när vi på kvällen så de kan kissa och göra vad de kan. Jag måste trimma i ordning den häcken som är här. Ni ser själva hur den växer utanför bredderna här. Det är liksom staketet är här inne i häcken. Och jag behöver få det. Rakt där så att det blir bra. Och nu. Och så måste jag hålla ordning. Nej, men vad fasiken. Ja, men kom då. Det är okej. Nej, det var Emma som släppte ut hundarna. Jag trodde de smet ut själva. Men det gjorde de inte. Vi måste göra ordning det här. För det ser för hemskt ut. Och det här molnet och allt. Eller molnet. Nätet menar jag. Målet. Det är det vi har här på den andra sidan. Samtidigt så måste man leka med hundarna. Vilket nu Emma tog över idag. Hej Nalis. Sen ska man även. Vi ska göra det här. Eller. Husvagnen ska tvättas och säljas. Vi har det här. Skitröran som är här. Jag förstår inte riktigt men okej. Det är som det är. Vi har den husvagnen som ska bort härifrån. Det trädet vill inte frugan ha kvar. Den här skräphögen, i princip allt skräp ska bort. Carporten ska lagas taket, så det är gjort för flera år sedan. Måste fixa en bil till att kunna dra den här släpvagnen så vi kan åka bort och slänga skräpet. Och emellan där så ska jag hinna göra de här videorna. Redigera de här videorna. Och släppa hem varannan dag. Komma på att göra shorts som jag vill göra varje dag. Jag ska tillgodose frugans krav på vad som är prioriteringar. Jag ska underhålla familjen. Jag ska jobba på posten. Och samtidigt så ska jag hitta någonstans emellan där. Och bara andas för mig själv. Laga mat. Städa. För det ser ut som. Jag ska ta det på engelska. Inside the house it looks like shit. Det gör det alltid. Vi ska sälja Toyota. Eller ja, vi ska göra så med den. Och som jag sa, byta bil. Jag menar. Det här. Det måste bort. Allting ska bort. Så. Ja. Ni förstår. Massiva krav på mig hela tiden. Så ja. Så ska vi ha igång den här shredden också som har stått nu i 2 år för de här grenarna fastnade här i som jag fortfarande inte har fått loss. Frågan är om jag får loss dem väl. Jag hade behövt använda den här skitsaken.
Så, och sen då, eftersom grästrimmen, den elektriska, har gått sönder, så får vi ta fram det tunga artilleriet. En ny grästrimmer kostar typ en Ryobi, typ 800 spänn. Men jag har ju den här Stiga, men den är lite besvärligare liksom. Det ska tanka så den brötar lite mer, och det är en grej. Och så behöver jag en förlängningssladd. Ja, frugan har gjort av den nu då. Sen ska vi sätta upp mer sådana här lampor på andra sidan. Vi ska mäta upp brädor till den andra altanen för att se hur många brädor jag behöver köpa. Alltså, jag har inte tid att jobba på posten nu. La hon inte den sladden här inne? Asch, tråkigt. Men husvagnen ser fin ut. I alla fall. Okej. Och sen så var det någon slangklämma där som läckte lite. Den måste jag skruva åt. Alltså, vad är det på tyngd? 24 timmar. Frågan är vad hon har gjort av den sladden. Vi får ta det sen när hon kommer hem. Vi får sätta igång med grästrimmen här istället. Och så kan man ha på sig den här selen för att hänga den i. Och så ska man... saken. Och det är alltid samma problem med den. Vi ser. Så det är någonting kanske. Och så har jag en mikrofon där som hamnar i vägen då. Så kanske. Och så ska den... Nej, jag vill ha den på andra hållet tror jag. Jag ska ha den... Så här. Jag är ju högerhänt. Och så här har jag nog ställt innanför, tror jag. What for fuck's sake. Det är det här jag menar med att man ska, den elektriska är mycket mer smidig. Jag ska igenom all, men det här är det som är fel. Den elektriska är det bara att ha ett laddat batteri och köra igång. Den här ska man hålla på. Vad är det här då? Det ska vara ett band som går där. Vad är det någonstans då? Jaha, det har hamnat där. Så. Då ska man ha det här. Igenom så här. Någonting. Ja. Du lever fortfarande i alla fall. Nu är frågan, vad är den delen? Jaha, den sitter redan där. Okej. Okay. Ja. Så. Nu har vi kört med den här hemska grästrimmen. Eller röjsåg är det väl mer. Den väsnas. Något så fruktansvärt jämfört med en elektrisk grästrimmer. Sen släpper den ut avgaser också. Det är inte bra för miljön. Nej, det är det inte. Nästa steg. Lyft över gräsmattan. Eller, inte gräsmattan, men gräsklippan över där. Över staketet. Och klippa det med gräsklippan. Ja, ni behöver inte se det, för jag har redan visat det flera gånger hur jag klipper gräs. Så det är så ointressant. Det är, till och med för mig som gör det, är det ointressant.
Vi ska se vad övriga familjen hjälper till med medan jag gör detta. Den ena övriga familjen sitter inne. Jaha. Vem är sugen på massiv trädgårdsarbete? Kebabtallrik. Ja, ja, bjuder du så. Vad är... Var är... Där är den. Jaha, jag tänkte vad är den? Ja, kebabtallrik. Det hade inte varit fel. Fast kebabpizza är någon mer. Va? Kebabpizza är nog god. Nej, åt pizza igår. Eller... Förrgår. Två gånger. Jag går hos McDonalds. Får ha någon nyttig mat någon dag. Grilla. Hamburgare. Alltså, hamburgare är inte onyttigt. Nej. Nej, men tänk om man kunde få grilla en god köttbit. Ja, ibland. Sådär. Hej, bort. Jag har alldeles mycket att göra så att det blir överväldigande. Man kan inte göra någonting istället. Ja, kaka på kakan har vi klippt med gräsklipparen här. Spännande det va. Nu ska vi bara... Ja, men gå ut härifrån nu. Nu ska vi se här, vi ska ha stolpe 70-70. De har bara hällt betong rakt ner i marken där. Ja. Vanligtvis gör man inte det, men... Utan man sätter ju... Oj. Myra. Det var ju ovanligt. Man gjuter inte direkt rakt ner i backen oftast, men okej. De har gjort det här. Håll lappen och pennan, Jonis. Då ska vi se. Den här altanen är ganska vinglig. Varför ligger det en dator här? Va? Det var ett udda ställe att ligga en dator på tycker jag. Ja. Verkligen udda ställe. Ah. Varför ligger det en dator här? Jag fattar ingenting. Är vi miljonärer eller? Herre, så allvarligt. Även om det är en Lenovo så är vi inte miljonärer. Nu ska vi se, de här stolparna de är ju friska fortfarande. Men det borde varit en stolp eller två här i mitten med. Så den är ganska gungig den här altanen. Speciellt när jag går på den. Så vi får ju mäta ut så vi får några mer stolpar här. Vi kan ju inte ha... Det går liksom inte. Oj! Här ska vi se. Ungefär nu, alltså det här blir ett ungefärligt mått. Den är en och, säg att den är en och 40 någonting. Och så behöver vi två sådana minst. Och så kan den här släppa härifrån, tack. Åh! Sen en annan sak jag inte fattar är när man sätter såna här, vad jag har fått lära mig, hallå, vad är du, där är du, när jag har fått lära mig så har vi byggt, alltså man sätter inte stolparna så här bara, vad jag minns att man sätter ett järn där, eller så sätter man ju stolpen så att den är här under istället, för det där, jag vet inte hur de har satt fast dem här. Wow, två spikar, eller tre. Ja. Den sitter inte fast i väggen heller. Nu måste vi fixa det med, sätta någon järn där eller något. Ja, nu går vi ut härifrån så ska vi forska i vems dator det är som ligger där med, låg här. En Lenovo-dator med ett Apple-märke på. Ja. Jag tycker jag har gjort mig förtjänt av en glass. Faktiskt.
Stenhårt, Joni. Nu får vi ta lite rast då. Oj, det var gult det på bordet. Ja. Åh. Alla hittar vatten. Ja, det var väl tur det. Den kanske var törstig. Hitta här, vet du. Allt vatten har vattnet smält. Ja, då varför använder inte den till vatten? Ja. Nu vet jag, får jag fråga mamma här. Precis. Hur går det i djungeln? Kom och ska se något läskigt. Det är något för dina tittare. Vadå läskigt? Det är en fot som sticker upp ur jorden här. Ska du se. En fot? Ja. Jag vet inte, man får inte visa sånt. Är den av sten då? Är den av sten? Jaha. Men man ser ju inte var man går här. Du har ju glömt att klippa en gång så man ser var man går. Här ligger ju en stor glasskivare här. Varför har du inte klippt här så man kommer förbi? Man börjar ju klippa sig inåt, inte går in och klipper ett hål mitt i alltihopa. Åh, shit. Djungel här ju. Ja, du går fram till det trädet där. Då ser du väl. Jag blir så bara, vad sjutton är det? Det är en fot i jorden där liksom. I sten då. Men... Var? Alltså där ja. Där borta ja. Är det en staty? Ja. Nej, man ser ju att det inte är... Ja, det är sten, men... Ja... Här är det... djungel här. Jag tror jag tar mig ur den här djungelstaketet igen. Ja, men alltså... Varför, det kommer ut hur mycket trä som tänker sig. Och ja, men som sagt var, man börjar ofta klippa så man kan ta sig förbi lätt utan att... Jag klagar alltid. Det var för att jag gör det på ett speciellt sätt för att göra det lätt för mig. Inte för att göra det svårt. Aj! Åh! Jag lyckades ta mig ur djungeln igen. Uff!
Oh shit! Vad studsar den bollen. Kolla här, vet du. Jag kan också säga, nu när vi har tittat på fötter och grejer ute i djungeln. Kolla här vad mycket. Kolla vad röda vinbär det kommer bli. Oh shit. Och här inne någonstans är det svarta vinbär. Någonstans röda vinbär har ju tagit över helt hållet. Shit. Oh. Men det är mycket fästingar man har på sig nu. Kan man fråga sig. Ska vi se alla de jobb jag räknade upp i morse. Hur många har vi gjort idag? Jag har klippt gräsmattan på den sidan. Där hundtoaletten så att säga. Klippt häckar. Vad har jag gjort mer? Jag kommer inte ens... Du vet, jag har blivit sån nu att jag går in där inne och så tänker jag när jag är här ute jag ska hämta någonting. Så kommer jag in bara innanför dörren. Vad var det jag skulle ha nu? Jag tror jag börjar bli gammal eller någonting. Nej, men okej. Okay. Jag vet att ni kanske inte bryr er om det här, men det är det verkliga livet som ingår här. Jag har klippt här, längs med. Ja, och som ni såg så rensar vi bort lite här med. Sen behöver vi åtgärda den här lampan. Jag vet inte ens om den fungerar längre, men... Ja, lite svagt. Den får inte så mycket ljus där, så att... Och sen har vi gjort det i Kungliga Postverket glad också, eller brevbärarna. Rensat fram brevlådan. Och klippt där lite så att jag ska kunna komma ut med lastbilen när jag kör den tur. Men det som jag har missat idag, såg jag nu. Det sitter ju en solcellspanel här uppe. Jag tror inte den får så mycket sol. Så vi skulle egentligen ta och skära ner lite där med. Det kan väl jag fixa. Så är jag. Nu är de bättre. Det är egentligen varför jag tänkte på det sen. Varför satte jag inte den på taket? Men så kom jag tänka på det att jag hade svårt att kunna skruva där. Det var länge sedan jag satte upp den. Så. Uff! Ja, då har vi fixat det med. Vi vill bara tömma skottkärran en gång till. Alltså, det är svårt att förstå hur mycket det växer här egentligen. Det är helt otroligt. Djungel. Och det växer fort med. Alldeles för fort. Men samtidigt får man njuta av frukten av sitt arbete när man gjort det färdigt. Som lamporna har satt upp. Som inte kommer fungera till vintern. Kanske. Några av dem. Ser bra ut här ute. Eller ja, bättre. Men det behövs bli förbättringar. Som här till exempel. Ja, ni har ju sett det här innan, det här eländet som aldrig blir färdigt. Men det är väl dags att börja för det här projektet snart igen för att i och med att man, så länge det är fint väder så kan du ställa ut grejerna utanför carporten så du kan jobba där inne. Men just nu så är det bara massa vedmaterial som var där och annat skit. Jag slänger i alla pulka-grejerna i där det ska vara. Här får vi panta lite med. Fan,
helt otroligt hur mycket Pepsi Max och sånt vi dricker här alltså. Hallå, om jag slutade köpa Pepsi Max så hade vi... Ja, om jag hade sparat alla de pengarna jag köpt Pepsi Max här under senaste året. Så man räknar så här då kanske... 1 20-pack var tredje dag. Så räknar man 1 20-pack var tredje dag så... Så då är det... Det kan inte vara 10-20-pack i månaden. Jo, för 10-20-pack är ju 30 dagar. Eller räknar jag helt fel? Min hjärna är helt grillad nu efter idag så... Jag kan räkna fel. Det kan ju inte vara 10 i månaden. Jo, det kan nog stämma faktiskt. Så det är ett minimum av... 1100 kronor i månaden. Det är 13 000 om året. Eller vänta nu. 13 000. Och över 13 000 om året. What? Usch då. Skrämmande siffror. Så 13 000 om året. Så har vi bott här i... Vi säger att vi har gjort att det är... Många gånger får jag säga att jag köper dem inte för... 100 eller 111, 110 spänn. Den köper de för 80, men okej, vi räknar med det för fullpris för skojs skull. Det innebär att jag på 10 år har köpt Pepsi Max för... Nej, jag måste räkna fel för det blir 130 000. Farliga siffror där. Usch. Ja, sen så på 20 år hade jag lagt undan de pengar så att jag kan köpa mig en husbil. Ja, man blir mörkare när man räknar så. Man kan inte räkna så för man blir bara rädd för att det är alldeles för mycket. Alldeles åt helskotta för mycket pengar. 260 000, det är ju mer än vad våran elbil kostar. Nej, jag orkar inte mer. Det är för höga summor för mig. Ja, ni kan rätta mig om jag har räknat rätt, men det känns väldigt högt, men det är säkert så. Det är säkert så. Och då blir det mycket pantburkar. Ja. Men mina vänner, vi säger tack för idag. För att dagen börjar lida mot sitt slut och som sagt, jag ska upp och jobba imorgon så. Vi säger som vanligt, varje sekundig chans ändrar allt. Och tjingling badring. För ni förväntar att jag ska bada snart, men det är 15 grader i vattnet och det är no way jag badar när det är 15 grader. Måste vara minst 20, men de andra kan bada. Så tack för idag, tack för att ni prenumererar och vi syns i nästa vlogg. Ha det så bra, hej då!